Plot. Ett. Två. Kör. Och där har vi dagens andra kvallopp igång och vi har där framme 8 varmblodiga hästar och 20 meter bakom startar 7 kallblodiga hästar över distansen 2140 meter. Första varmblodet passerade första 5 på 1.21,2. Och snabbaste kallblodet öppnade efter 1.28. Första varvet efter en 19,6. Och snabbaste kallblodet öppnade varvet på en 31,1. Meter på en 19,3.